Såklart en bäver. Ja, men det kan man ju räkna ut. Jag säger som ett befäl, kapten i lump. Kan du räkna ut med arslet och en bit krita? Hur brukar det gå när du ska följa med och jaga? Jag brukar vara ganska dött alltså. Men det beror inte på jag. Men... Var du dött när vi jagade i vintras?
For han? Ja. Levde han alltså? Jag ser hur du for. Jag måste ha tagit. Ja, för han var han... Vad sa du? Jag undrar om han for. Bästa platsen. Simma hitåt. Han kommer gå upp flera gånger. Då får du vara beredd. Säkra honom. Nej, han är där. Men lockas inte att skjuta i vattnet. Spring. Spring och få det vattnet. Spring. Nej, hoppa. Vad säger du? Hoppa. Hej, vad tar han?
Nej, hoppa, ta han! Petar du ner under vattnet? Telefonen här. Telefonen här. Jag tror han är där, för det var alldeles fullt av vågor där. Jag såg ju någonting här. Använd händerna. Känn efter med händerna så du känner han. Jag kom och sökte på sidan. Ja, Hampus. Vad har man hittat när man söker? Den som söker ska finna. Amen. Yes. Så ja. Så där, håll upp han i benen får vi se hur han ser ut. Bakbenade. Ja. Oh. Härligt. Det var en stor bit. Det var en riktig jävla tjockklump. Gratulerar, den är du värd. Fy fan vad skönt. Ja. Oh. Hur länge har du varit i vattnet? Ja, jag känner ju inte benen riktigt. En kvart i vattnet. När man skakar lite grann. Har jag gått av i alla fall. 70 meter. Nej, nu är det då 100 dit nu. Och så har du gått ovanför, vad ska man säga, den jobbiga linjen. Ja. Kroppen här någonstans. Ett par gånger. Ja. Nej, fy fan vad skönt. Så där ser en nöjd Hampus Stenman ut. Det där det var en träffning. Men hittar man de där delarna där vi land. Man hade... Det här är bra tillfälle på skott, man vet att skottan går. Alltså hur den ska gå. Ja. Oh. Alltså det ska inte vara något. Tömma ur, vet, kängorna. Byta om. Och sen då får man upp värmen ganska fort, va? Är tur det är norrlänning, Stenman. Jag är tur att det inte är minusgrader ute. Simma runt i nollgradigt vatten i kvart. Ja, jag hade tänkt ta badpremiären på Valborg, men... Ja, det var för sjukt. Ja, det gör ingen. Att man får frysa lite grann. Nu hade vi ett ganska drömmigt. Alltså det här då. Den här setupen. Inte fan är alla som ligger bakom en sån här då. Klass. Nej. Jag är inte fan låg vi här länge. Vad kan man lägga här? En kvart? Jep. Jävla drömmigt. Ja. Nu ska vi se. Det är kul. Ja, det var bra kläder för ett bäverbad. Tränger ni tät så länge det inte kommer vatten i skaften. De är täta både in och utifrån. Ja, exakt. Ingen en dram här. Det är riktigt jävla skitbrukvatten också. Det är skönt att komma in. Japp. Yep.